Är du trött på att Zlatan Ibrahimovic dyker upp överallt och är kraftigt överrepresenterad i din fräcka feed? Till exempel på nyheterna eller i den här filmen? Zlatan. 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 Tycker du att Zlatan, genom att vårda sitt varumärke, i själva verket raserar det och längtar tillbaks till den sköna, skärmiga och sympatiska Zlatan? Ödmjukhet. Då ska du skaffa Nix. En effektiv adblocker som blockerar och ersätter allt Zlatan-innehåll med mer lågmälda och härliga typer, som till exempel Riksbankschef Stefan Ingves, Kristina Lund, prinsessan Birgitta, vikingahövdingen Ingvar den Vittfarne, Plupp eller en hägg. Säg ja till gamla hederliga bus-Zlatan. Säg Nix till Zlatan. Nix. För att du älskar Zlatan som han var.